3203. Du singlar Island två gånger. Sannolikheten för krona och sannolikheten för klave är båda 0,5. I er bok så har de skrivit redan, men jag skriver här. Så har vi två gånger då. Så har vi klave. Så har vi krona. Så klave, krona. Klave, krona. Och sannolikheten är 0,5. Allihopa. 0,5. 0,5. 0,5. 0,5 där. Okej, ska vi svara på de frågorna? Ja. Sannolikheten att det är krona. Och sen krona igen. Nu ska vi titta på krona och krona. Här. Så. Jag gör det tvärtom. Men resultatet blir ingen skillnad. Så har vi 0,5. Multiplicerar med 0,5 och det är 0,25 eller 25%. Ska vi titta på B, sannolikheten att det är krona och sen klave. Så har vi krona, sen klave, så den här då vi pratar om. Så har vi också 0,5 multiplicerar med 0,5. Så får vi också 0,25 eller 25%. C. Sannolikheten att det är klave krona. Klave och sen krona. Då pratar vi om den här. Klave först och sen krona. Då har vi 0,5. Multiplicerar med 0,5. För 0,25 också. Och sen D. Sannolikheten att det är klave. Och sen klave. Och då pratar vi om klave och klave. Den här delen. Så har vi 0,5. Multiplicerar med 0,5. Är lika med 0,25. Då är det, så ser du att om jag adderar allting, det blir 1. Det är det.